Här har vi han, den fule fan. Det här var jag när jag var 10 år gammal. Jag är 11 nu, så det här var för ett år sedan. Och det här... Ja, äntligen har jag fått tag i min förra kanal. För innan har ni, finns att, ni vet att det finns här hem, video, spellistor, kanaler om. Äntligen, det, jag vet inte vad som hänt, men det har inte funnits på min förra kanal. Nu har det kommit. Eller vad man ska säga, nu är det så. Så nu äntligen ska jag göra en video på hur jävla dum i huvudet jag var när jag var 10 år gammal och började med YouTube. Jag har fått tag i den första videon jag gjorde. Och jag lovar så här, varning, jag är så jävla cringe och dum i huvudet. Mer än vad jag är nu, så alltså, när jag kollar tillbaka jag på det här, jag tänkte bara, vad fan det? För jag var så jävla stolt över de här videorna jag ville nå. Och nu när jag kollar på detta tänker jag bara, what the fuck? Vad är det för jävla idiot? Ja, just det, är jag. I alla fall, vi kollar på den här videon. Det heter min första video. Det var, jag kommer ihåg den till för Mattias. Jag vet inte vad vi snackade med. På något sätt så kom vi fram till att, jag tror han sa någonting sånt, att jag borde starta en YouTube-kanal. Och då så gjorde jag det. Och just nu idag har jag 30 prenumeranter. Det som ni ser där. Jag vet inte varför jag prenumererar på den här kanalen, men så folk tror fortfarande att den här kanalen, att jag har den här, det är svårt att förklara, men i alla fall, vet du, nu piper lite här utanför mig. I alla fall, så vi börjar kolla på den här videon nu. Hallå, mitt namn är Martin. Det är min första YouTube-video. Hoppas att ni gillar den. Och nej, ingen gillar den. Nätmobbningshat. Snälla. Jag vet. Men vad fan? Så, i alla fall. Jag vet inte varför, men jag sa typ så, jag trodde att alla skulle mobba mig av någon anledning. Jag bara, snälla, inget sånt där nätmobbningshat. Och sen så pratar jag jävligt konstigt. Till exempel om man jämför det här, alltså för ett år sedan hur jag pratar nu. Då är det ganska stor skillnad. Här är en annan video som jag gjorde när jag visade ett nerfvapen. Den är ganska ny. Den är från typ någon gång. Och sen gjorde jag en video som heter Live. Av någon anledning. Tjena, det är jag, Martin. Denna video gör jag delvis för mina två kompisar, Mattias och Oliver. Men jag pratar som en treåring. Varför gör jag det? Ingen vet. I alla fall, tycker ni att jag ska köra så här live? Alltså sån här live-video. Jag filmar själv live. Och om ni tycker det, säg vad jag ska säga. För jag har ingenting material att göra nu. Så, men om någon... Särskilt Oliver och Mattias kommer... Ingenting material? Kunde jag prata på den här tiden eller vad fan? Så skriv i kommentarerna så gör jag en live-video. Jag gillar att jag tog bort kommentarerna på den här videon, så det var ingen som kunde kommentera någonting. Plus att jag vet inte fan vad som hänt, men nu har det försvunnit från... vad fan heter det, från min kanal nu med? Jag vet inte riktigt varför den har gjort så. Okej, sen har jag en video som heter... Vad ska jag... vänta lite, jag kommer tillbaka snart. Så där är jag tillbaka. Men jag ska bara gå ner här. Så där är jag. Jag har över 100 videos på den här... kanalen, som är skitkonstig. Jag gjorde en video som heter Hello Neighbor med. Fast man hör inte ett skit av vad jag säger, för jag är så jävla långt från kameran. Hallå, mitt namn är Martin. Jag ska spela lite Hello Neighbor nu och filma det. Men alltså anledningen till att jag sa att... Så där är jag. Min farsa kom in och han skulle säga typ någonting. Men nej, i alla fall vi kör om från början. Hallå, mitt namn är Martin. Jag ska spela lite... Ingen bryr sig om vad du heter. Hallå, Neighbor nu och filma det. Men alltså anledningen till att jag inte... Jag sa att jag har min cam här uppe. Och, som jag ser själv spontant. Det är bara för att jag har ingen som kommer. Men... i alla fall. Wait a little. Och sen så pratade jag engelska ibland. Lite som en... Typ jag sa white little...
Så jag är så jävla dum i huvudet. Vi spolar fram lite. Man hör inte ens vad jag säger. Det är så konstigt för att om jag tar det så här uppåt, då blir det neråt. Det som jag skulle mena där är att jag vet inte vad de hade gjort med Hello Neighbor, för att den spaken till kontrollen, om man skulle ta den, man skulle dra den uppåt, då kollade man neråt, så det var därför jag är dum i huvudet. Men jag, av någon anledning så gjorde jag det på gå-knappen istället, så jag antar att folk bara tänkte om jag var dum i huvudet. Det där ljudet kom i Hello Neighbor väldigt ofta. Jag vet fortfarande inte vad det är för ljud. Ja, i alla fall. Då byter vi från den här cringe videon till en annan cringe video. Den heter Godis. Just det, det här är min Revel Park-video. Jag vet inte varför, men den är också skitdålig. Men den fick 247 visningar. Jag vet inte varför folk gillar när jag bara typ sitter och hoppar. Men i alla fall, jag har en annan cringe-video som heter Godissmakningar. Och just det, jag kommer göra det här som typ en serie, eller vad man ska säga. För denna, vad heter det? Denna videon kommer jag gå igenom några videos, nästa kommer jag gå igenom några videos. Så om ni gillar att jag kollar på mig själv när jag var typ 10, så likea gärna denna videon. Men som sagt, jag var dum i huvudet vid den här tiden. Och just det, nu säger jag, hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Mitt namn är Martin Hansson. Innan så sa jag tjabba tja. Jag vet inte riktigt varför. Tjabba tja, det är mitt namn är Martin. Välkommen till en ny video. Alltså jag vill bara säga att i de andra videorna, jag har inte redigerat någonting. Det är rätt så nog. Och just det, jag vill bara säga att på tal om redigering. Mitt redigeringsprogram, det är både. Jag har haft två stycken. Det ena har jag aldrig använt och det andra använder jag hela tiden. Nu savas inte videoklippet på den ena och den andra när man har redigerat någonting. Då blir allting så in i helvete. Alltså det blir alldeles för suddigt för att kunna se någonting. Så det är lite pissigt. Jag tänkte såhär visa typ olika godissorter och smaka dem. Den här videon var en av dem. Jag var så jävla stolt över den här videon. Jag vet inte varför. Den är skitdålig. Jag kommer att göra några såna här med provtester. Internet fan. Ska vi börja med en sån här gott och blandat. Det är typ vänta lite allihopa. Sådär, vi spolar fram lite i den här videon med, för jag säger inget intressant. Okej, vänta lite. Sådär. Men vad i helvete? Så. Varför säger jag andpåle? Jag vet inte vad jag snackar om. Okej, nu ska vi kolla på den sista videon här på. Vänta, jag gör bara så här. Så då ska vi se sista videon. Som jag ska göra nu har det. Ja, den här. Jag provar mina nerfs. Alltså, mitt hår på den tiden, jag såg ut som Emil Lönneberg på crack. Låt för att det var länge sedan jag laddade upp en ny video, men jag har inga videor. Alltså, förlåt, men jag har inga videor. Jag kommer kanske. Jag vet inte varför jag sa det, för jag har gjort över 100 videor, så det här var typ femte videon, kanske. Får jag göra en video imorgon, det är tisdag. För att då ska vi till Valborg. Jag bor i Lindröd, så finns ett nyårsmål här nere också. Jag vet inte varför jag laddade upp detta, men det var Valborg. Då gjorde jag en video här som heter Jag kollar på majbol. Då ska vi känna till Valborgs mål, för det är Valborg imorgon, tror jag.
Och nu när man framser så har jag gjort som typ fake tatueringar. Alltså när jag var liten så trodde jag att det var skitcoolt. Så jag gjorde såna hela tiden. I dagens video tänkte jag visa lite. Visa lite hur man tar självmord. Så borde jag egentligen ha sagt. Jag har några under min... Jag spolar fram lite för... Om jag skulle gått igenom detta hade det tagit typ en timme. Alla videos. Den här är den dåligaste tror jag. Om det inte finns någon dålig, jag tror inte. Om någon, nu skulle jag prickskita på den storskubben som står där. Mitt i allting kommer min hund in. Texas boy. Nu kommer det säkert vara piss mycket som står om här. Men alltså det är det hela tiden. Men i alla fall. Okej, jag säger typ inget mer intressant i denna videon. Men när... Tack för att du kollade på den här videon. Jag var jävligt cringe på den här tiden. Det är jag fortfarande, men ja. Just det, på den här tiden. Jag har typ så här ganska många. För på den här tiden när jag var dum i huvudet så spelade jag Roblox och Fortnite om någon anledning. Nu spelar jag typ bara typ GTA och lite sånt. Little Nightmares och lite såna grejer. Men jag spelade på Xbox One och gjorde videos på det som var skitdåliga. Men tack för att ni kollade på den här videon. Jag kommer göra en serie där jag reagerar på min gamla kanal. Och den är skit. Min gamla kanal, den borde egentligen bara raderas. Men det... Ja, för jag är så jävla cringe. Men tack för att ni kollade på den här videon. Likea gärna, prenumerera, slå på notisklockan. Så syns vi i nästa video. Kommer antagligen ut imorgon. Så hej då.